Hej och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Som ni ser så har jag letat mig ut i solskenet. Jag kände att jag kan bara inte sitta där inne och göra de här inspelningarna när jag har möjlighet att sitta och bara lapa sol. Det får bli att jag sitter och kisar lite och sådär, men det är okej. Jag satt denna morgon och inledde dagen med att sitta och skriva. Det är så skönt att sitta och skriva ut i solen. Även om det är så att det är lite svårt att se skärmen, så är det ändå så skönt. Jag har försökt sätta mig lite i lä, för det blåser idag. Inte mycket, men tillräckligt för att det ska bli skorra i mikrofonen och för att jag inte ska tycka det är riktigt skönt. Så jag har dragit upp stalldörren och låter det ta en del av vinden. Det är en sån underbar njutning att lyssna på fåglarna. Det är tydligen så, det var en besökare som sa det, att jag hade sånglärka här. Jag tror han sa sånglärka. Och jag gissar att det kanske var den som jag hörde precis för en stund sedan. För jag tänkte, men gud, vad är det för ett kvitter? Vad alldeles ljuvligt. Och det första jag fick syn på när jag klev ut idag i solen, det var att en sorts rovfågel. Jag är inte så bra på fåglar, men liksom svalan så hade den en sån stjärtfjädrarna var liksom så som en kluven. Jag tänkte innan när jag stod här och blickade ut över fältet och lyssnade på humlorna och tittade på katten som jag tycker alltid om att ligga där i skuggan i närheten av mig. Så tänkte jag, 4 år har jag bott här nu. Här ute på landet. Och innan dess så hade jag ett helt år utan eget hem. Jag har tillbringat sista tiden med att försöka sätta ord på de gångna 10 åren och lite tillbakablickar i mitt liv. På något vis så kändes det väsentligt att försöka sammanfatta en resa som på något vis inte känns. Det är nästan så jag knappt emellanåt inte själv tror på den. Så jag tänkte, det är nog rätt så bra om jag faktiskt ändå får den nedtecknad så att jag en dag också själv kan titta tillbaka och tänka, jo, min sanna då. Så gick det till. På många sätt så får den mig själv att betrakta de 10 gångna åren med. Så hur mycket klarar en människa egentligen av? Och så inser jag att vi klarar allt med Guds hjälp. Vi klarar allt med Guds hjälp. Att den där förvandlingen som så många av oss vill och önskar, den kan inte ske utan att det också innebär stora, stora förändringar. Men det känns skönt på något vis att ha åtminstone i en väldigt extremt, skulle jag nog vilja säga, extremt komprimerad form har bara liksom fått nedtecknat de
stora omvälvande sakerna och ändå finns allt inte med. Det känns skönt att skicka iväg det för lite grovredigering nu. Så vi får se när den boken kommer. Men jag känner att det känns viktigt på något vis. Att inte längre på något sätt leva det där dolda livet med Gud, utan att vi lever en tid och vi behöver visa hur det där livet kanske egentligen ser ut, vad det innebär. Det som jag sa till en kvinna igår, det är tur att man inte i förhand vet vad det är man ska gå igenom. För du vet katten, om man inte hade vänt och gått ett annat håll alldeles förfärligt många gånger. Men jag måste också, jag måste ju erkänna att jag tycker att Gud är en magisk regissör. Jag tänker hur det nya livet verkligen har landat i mig och fått lov att födas och börja växa till här. Ute på landet, alldeles in till ett stall. Och tittar ni där bakgrunden, så är det jag som satt upp den där metallgrejsmojsen. Så tyckte jag att det behövde hänga någonting. Och utan att egentligen tänka så mycket på vad det var jag hängde upp på den väggen, så tog jag liksom lite saker som jag hade i en låda. Och så kom det så att det blev en stjärna och en ängel. Och det är lite så att i efterhand kan du se, men såklart, vad symboliserar det? Men det symboliserar ju Betlehem. Det är ju stallet i vilket Jesus föds. Stjärnan och änglarna liksom. Ängeln som kommer med bud. Och stjärnan som visar var han är född. Och det är liksom precis som en sån välkomnande in i stallet. Och tittar man på den andra väggen, så hänger där bara en massa hjärtan. Alla möjliga hjärtan som jag hade i keramik och smyckehjärtan, som jag, halsband som jag använde. Så den är full av hjärtan. In till dörren, hem till mig. Så att liksom välkomna. Välkomna kärleken in här på kärleken. Så på något vis så kan jag inte låta bli att förundras över hur han regisserar det rent också i det yttre. När jag satt på soffans armstöd sent om kvällen, släckte ljusen in i vardagsrummet för att de inte skulle spegla sig i fönstret, så satt jag och tittade upp på månen, skäran som den är just nu. Jag var satt där länge istället för att sitta vid mitt altare om kvällen, så tänkte jag, nej, det här är också Gud. Liksom krucifixet och kroppen på korset till Gud, så är detta också Gud, tänkte jag. Så satt jag där och lät kvällshimlen vara mitt altare. Och då så förstår jag plötsligt. Jag är älskad. Verkligen, jag är älskad som den jag är. På
precis så som jag är jag älskad. Tänk att det ska ta 50 år innan en människa ska få lov att uppleva den känslan. Att på djupet på något vis verkligen, jag är älskad som jag är. Och då insåg jag också att jag som då är en väldigt passionerad människa kunde verkligen, alltså det är en sån skillnad. Förälskelsen har en sorts känsla. Och förälskelse för mig behöver inte bara vara i relation till en annan människa, utan det kan också vara i, jag kan bli förälskad i både det ena och det andra kan känna. Och likadant passionen. Passionen kan jag rikta i mitt arbete mot Gud, mot Jesus. Den är på något, både förälskelsen och passionen är på något vis en sorts, den är ju, det är jättesköna känslor, väldigt behagliga, levande, livfulla, bubblande, strömmande, liksom, det är så mycket rörelse i dem. Och i det så finns det också liksom, ett spontant utgivande. Förälskelsen vill liksom fästa sig i någonting. Passionen vill också fokusera och rikta sin strömmande kärlek mot någonting. Så det är liksom nästan en upprörande känsla är det. Och när jag satt där och bara blickade upp mot månen och insåg att det är precis så. Det är jag. Jag är månen. Egentligen alldeles öde och tom. Så kan jag bara låta Gud älska mig. Med alla mina hålor och kratrar och alltihopa. Bara låta honom göra det. Att inte ställa någonting i vägen för det. Utan faktum att jag kan bara luta mig tillbaka. I min egen omloppsbana ungefär. Och låta det ljuset strömma över mig. Och känslan och insikten om att det är ingenting jag måste besvara. Det är ingen ömsesidig kärlek det måste vara. Utan det är en kärlek där jag får lov att bara vara älskad rakt igenom. Jag behöver inte ge någonting. Tvärtom. Jag kan bara luta mig tillbaka. Det var en insikt om att Guds kärlek kommer med lungorna. Att vara älskad, åtminstone för mig i det här fallet, kommer med en upplevelse av stillhet. Det finns ingenting jag behöver göra. Jag kan bara sitta där och bara njuta. Fortsätt lysa hur mycket du vill. Liksom, jag får aldrig ner och fortsätt. Det är som att öppna bara ett svärlig. Bara låta det. Varsågod, fyll mig. Jag har inget behov överhuvudtaget. Att återgälla den här kärleken. Den är inte tänkt att återgällas. Den är tänkt att bara ta sig emot. Att bara låta mig älskas av Gud. Tills jag är liksom så uppfylld att jag bara känner att jag är älskad som jag är. Mm. Och jag förstår att det är så stort. Därför kan man bara beskriva det med så enkla ord så att det låter litet. För det är alltid det lilla som är det stora. Ja.
den enda tanken egentligen som den sortens kärlek som jag kände där när jag satt där igår. Den enda tanken som egentligen kom, det var att det här önskar jag för alla människor på hela vår jord. Om jag bara har en bön så är det den. För den rymmer alla andra böner. Den rymmer allt det andra. Så det är min önskan för varenda människa som lever och som kommer att födas. Är just denna. Att bara få lov att veta. Jag är älskad som den jag är. Precis så som jag är. Och jag får lov att ta emot den kravlösa kärleken. Det är ingenting jag måste återgälda. Utan faktum är jag får bara luta mig tillbaka i min egen omloppsbana. Och bara njuta och ta emot. På något sätt så förändrar det allt. Inser jag. Hur? Det får vi se. Det får vi se. Idag ska vi läsa i alla fall Psaltaren. Vi ska läsa psalm 80. Och det är två utdrag ur den. Det är dels vers 1-8. Och sen så är det. Jag är osäker. Vi kollar igen. 18-20. Och den lyder så här. För körledaren av Asaf en psalm. Jag ska vrida mig lite. Känner vinden. Kanske blåser. Lyssna, Israels herde. Du som leder Josef som en fårhjord. Du som tronar på keruberna. Träd fram i glans inför Efraim, Benjamin och Manasse. Väck din styrka till liv och kom till vår hjälp. Gud, upprätta oss. Låt ditt ansikte lysa så att vi räddas. Herre Gud, Sebaot. Hur länge ska ditt folks böner mötas av rykande vrede? Du har låtit oss äta tårarnas bröd, gett oss tårar att dricka i övermått. Du utsätter oss för våra grannars förakt. Vi hånas av våra fiender. Gud, Sebaot, upprätta oss. Låt ditt ansikte lysa så att vi räddas. Håll din hand över mannen vid din högra sida. Över honom som du har fostrat. Vi viker inte bort från dig. Låt oss leva så ska vi åkalla dig. Herre Gud, Sebaot, upprätta oss. Låt ditt ansikte lysa så att vi räddas. Så lyder Herrens ord. Jag tyckte om de här orden. Väck din styrka till liv och kom till vår hjälp. Herre Gud, Sebaot, hur länge ska ditt folks böner mötas av rykande vrede? Jag tänker på hur Gud för judarna, detta är Gamla testamentet, var en Gud. Och Gud för oss kristna är en treenig Gud. Och att det egentligen inte är någon skillnad. Jag har aldrig riktigt kunnat
förstå det där intellektuellt. Jag har inte riktigt haft ord eller bilder som har på något vis kunnat förklara hur någonting kan vara en och samtidigt fler. Och jag vet inte om jag har ord för det fortfarande. Men det är förståelsen och insikten om att om jag vänder mig till Jesus till exempel och söker hans vänskap, så har jag alltid tänkt det som att då är inte Fadern och den heliga ande där. Jag vet att det låter knasigt. Utan någonting i mig har naturligt, när det har handlat om barnet i mig, när jag har känt att jag har behövt liksom luta mig mot barnaskapet, när jag har känt mig liten helt enkelt och behövt, känt att jag behöver bli omhändertagen, jag behöver bli omsluten i den där föräldrakärleken, då har det på något vis normalt för mig att i mig själv rikta mig mot Fadern. När jag skapar, när jag ritar och skriver, så har det på något vis naturligt känts som om jag har haft anden som har suttit på min axel ungefär. Och liksom bara fyllt mig med sin kreativitet och inspiration. När kroppen har skrikit av ensamhet eller sorg eller oro eller någonting, då har jag sökt mig till Jesu kropp. Då har han varit den som jag naturligt liksom har velat grabba tag i. För det har varit så kroppsligt så att den har behövt liksom ta tag i en annan människokropp. Och på något vis har jag då kunnat se var och en av dem. Sett att jag relaterar till dem på olika sätt, men jag har tänkt ändå som om de var separerade från varandra fast i en enhet. Ungefär så. Så det är ungefär som att de egentligen inte har varit långt borta ifrån varandra, utan de har ändå varit nära varandra på något vis. Men plötsligt så känner jag att nej, men det är inte riktigt så, utan när jag sträcker mig efter Jesus så är anden och Fadern i honom. Det är en fast tre. När jag sträcker mig mot Fadern, då är anden och Jesus där i Fadern, tre i en. Och då kan man ju tänka, vad spelar det för roll? Ja, det blir en gigantisk skillnad. Den stora skillnaden blir att jag behöver inte tänka på vem det är jag riktar mig mot, utan om det spontant kommer sig att jag säger pappa, för jag kallar Fadern för pappa, för mig är det verkligen så nära, pappa kom, så behöver jag inte tänka att nej, nu har jag inte varit hos Jesus på ett tag, jag har sett på honom, eller nej, jag har inte bett anden kom, sätta på min axel så vi kan skriva lite, utan du släpper alla skuldkänslor att nu har jag liksom glömt bort den ena stund. För nu vet jag, nej men de är ju i Fadern, så finns de andra där. Det innebär att oavsett vem jag vänder mig till så hör alla tre och ser alla tre samtidigt. Där den ene är de andra två. Och den stora skillnaden i det också, det är att på något vis så känner jag hur, och det är ju såklart på intellektuellt i mig, men det är som om jag öppnar den spärren för kärleken då också att strömma in. Inte från en utan från alla tre.
Så helt plötsligt så tredubblas mängden som jag känner strömmar i mötet med var och en. Jag vet inte om det låter konstigt, men för vidden på något vis så allting blir så mycket mer när jag förstår att de är alltid tillsammans. För det innebär att om jag sträcker mig efter fadern till exempel, jag känner det inre barnet till mig som bara vill ha en pappa för en stund, så strömmar, är det ungefär som att dels så strömmar faderns kärlek till mig som hans dotter, hans barn. Men samtidigt strömmar in i mig all kärlek han har för sin egen son. Därför att han är också där. Så det är som att jag står mitt i deras kärlek. Så jag får både kärleken som är till mig personligen och kärleken dem emellan. Hänger ni med nu? Jag är mitt i deras kärleksrelation och får ta emot från dem alla. Samtidigt som jag får ta emot deras kärlek för varandra. Och det är som att öppna hjärtat på vid gavel. Och in bara sväller det då. Inte bara kärleken till mig utan deras för varandra. Och det är en jättestor skillnad. Och på något vis så förstår min kropp detta mycket bättre än mitt huvud. Eftersom min kropp är skapt för relation och gemenskap. Jag har liksom båda sidorna av det myntet. Jag är som alla andra människor. Har jag blivit till i min mammas livmoder. Det vill säga min första identitet är i någon annan. Tillsammans. Jag, min mamma och kärleken som strömmar från henne. Det är min första liksom så blir livet till. Som kvinna så har jag dessutom den motsatta. Det vill säga, jag vet att jag minns i synnerhet med det första barnet när jag var gravid med mitt första barn. Den obegripliga känslan av att verkligen vara förenad i en kropp. Vi var en kropp. Och hur så bra min kropp mådde. Visst, jag gick upp 26 kilo och jag var svullen som jag vet inte vad. Så mycket vätska i min kropp så tryckte man så här. Så blev det liksom stora gropar, verkligen som en krater. Men jag mådde så bra. Känslomässigt, mentalt, fysiskt. Alltså hela mitt väsen var bara, det är så här det är. Gemenskap. Jag är gemenskap. Min kroppen är gemenskap. Vare sig jag är i någon som är min mamma. Eller någon är i mig. Så som kvinna har vi en extrem fördel. Om vi har gått igenom en graviditet dessutom. När Jesus pratar om att vara kvar i mig. Så är jag kvar i er. Då är det båda sidorna av myntet. När jag är min mammas mage. Och när jag har ett barn i min mage. Det är inget konstigt, det är lite självklart. Ja, jag vet precis vad han menar. Jag har en fysisk upplevelse av det. En som jag inte minns när jag är själv fostret. Men jag minns den andra. Och jag minns att det finns en smärta i att separeras. På något vis. Att det är något obegripligt tillstånd att vara verkligen kroppsligen helt. Och där har vi som kvinnor någonting som mannen aldrig någonsin kan förstå vidden av. Och jag tror att det är det som gör att vi också, och när vi är i våra kroppar, lyssnar på våra kroppar, förstår den visdom som finns i våra kroppar just för att vi är skapta för att bära liv. Då får vi en tillgång till en andlig visdom. Som inte är intellektuell. Som inte kan läsas. Som inte är teologi. Som är kroppslighet. Kroppens mystik. Har min prästen sagt en gång till mig. Så han, du har som någon sorts kroppens mystik. Ja.
Det har vi. Därför behöver vi vara hemma i oss själva, i våra kroppar. Och när vi kan, så som jag känner nu, att när jag kan låta mig fyllas av Guds kärlek utan att omedelbart ge den ifrån mig, som på något vis är nästan reflexmässigt hos mig i alla fall, utan jag kan låta det ungefär som att när jag blir befruktad med ett barn, låt det få stanna kvar i mig när det är moget, när det är fullvuxet, där, när det är klart, då kan jag dela. Men inte innan dess. Det är till mig en gåva. Ja. Avsnitt 301. Ja, tänk att när man gör lite varje dag så blir det mycket i slutändan. Många bäckar små, som man säger, blir en stor å. Sannoliken är det så. Där är fåglarna. Jag är så glad att det här 300-strecket, att vi fick lov att kliva över det i detta strålande nästan sommarväder faktiskt, som plötsligt kom så här i april. Underbart, går inte bli bättre. Tack Gud än en gång för att du regisserar allting så bra. Tack för att du har varit med och hoppas vi ses imorgon.